Alltså jag som är Eva-Maria och jobbar på Socialstyrelsen. Jag är utredare. Det är ett sånt där ord som täcker allt möjligt. Men jag har varit projektledare för när vi gör utbildningar. Jag jobbar främst med utbildning och implementering. Och Elisabeth? Och jag jobbar med digitala tjänster och som utredare som Eva-Maria med olika utbildningar också. Ska vi se om vi får tekniken att fungera. Vi tänkte det här upplägget idag, bara så att ni har lite koll på vad vi ska prata om. Vi tänkte prata om våra uppdrag, Socialstyrelsen och Myndigheten för delaktighet. Och på lunchen så var det någon här som frågade, det är så svårt att veta vem som gör vad. Vi ska försöka göra det lite klarare. Ni får gärna ställa frågor om det är något särskilt. Ni undrar, vem har hand om det här? Det kan hända att det är någon annan myndighet och kanske vi vet vilken det är också. Vi kommer också prata om vad e-hälsa och välfärdsteknik är på svenska. För Sören sa prata om det nordiska och vi ska försöka förklara varför vi i Sverige har en annan begreppsapparat kan man säga. Vi kommer också prata om de webbutbildningarna vi har gjort. Vi pratar lite om de utbildningarna som kommer, som är på väg. Sen så kommer vi in då på det här med etiken och forskningen som vi har gjort. Metod, resultat och reflektioner. Elisabeth, ska du berätta vad Myndigheten för delaktighet, vad ni gör? Ja, kanske att många av er som sitter här känner till oss att vi har samarbetat på något sätt. Vi jobbar ju för att alla ska kunna vara delaktiga i samhället. Oavsett vilken förmåga eller styrkor och svagheter man har. Vi jobbar utifrån FN:s konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättning. Jag lägger den här, vi lägger lite material här sen. Den kan man få ta med sig hem om man vill och den går att beställa. Det är alltså rättigheter som vi har. Att ha ett arbete, sysselsättning, få utbildning, kunna vara med på kulturella saker, använda transporter. Ska vi byta bild, gör du där kanske? Ja. Ja. Alla behövs i samhället. Vi vill ha en mångfald. Och det handlar också om att vi ska ha ett hållbart samhälle. Man har sin funktionsnedsättning. Men det är först när det är något hinder i vägen. Någonting som inte är tillgängligt som det blir ett funktionshinder. Och vi vill jobba bort de här funktionshindren. Vi stödjer och driver på för att få bort funktionshinder i samhället. Eller få bort hinder i samhället. Vi har olika, våra uppdrag utgår från regeringen. Och vi ligger under Socialdepartementet. Ett av våra regeringsuppdrag handlar om välfärdsteknik eller digitala tjänster. Vi jobbar utåt i Sverige. Vi samlar information, goda exempel och försöker sprida det bland annat på vår webbplats. Vi sitter med i grupper om standardisering. Vi tittar på riktlinjer. Vi gör webbutbildningar som vi har tagit fram och gör nya. Vi åker ut i kommunen och har inspirationsföreläsningar och workshops. Det finns med olika sammanhang när det gäller välfärdsteknik. Och det är för att regeringen vill att man ska skynda på. Ute i Sverige ska man använda mer välfärdsteknik. Alla olika grupper, verksamheter, åldrar ska kunna ta del av dem. Tjänster och produkter som finns idag. Så det försöker vi, det jobbar vi med och driver på. Och Socialstyrelsen, vad gör vi då inom det här området? Vi är ju inne och nosar på det mesta inom livet, alla områden när det gäller juridik och sådär. Men inom välfärdsteknik så utgår vi från god vård och omsorg. Och det menas ju att de insatser vi gör, de ska vara kunskapsbaserade. Alltså inte de vi gör. Vi vill hjälpa er att göra kunskapsbaserade insatser. De ska vara säkra. De ska vara individanpassade. Vi tycker inte så mycket om när man massinför vissa insatser. Som en del funderar på. De ska vara utifrån individens behov. De ska vara effektiva. De ska vara jämlika och lättillgängliga. Så det vi har gjort då. Vi har gjort lite utbildningar, webbutbildningar.
En som heter e-hälsa och välfärdsteknik för socialtjänsten. Som är ganska bred och jobbar man även inom hälso- och sjukvård som är ganska nära anknuten till socialtjänsten. Så är den också jättebra för er. Det är ju ett samarbete. Myndigheten för välfärdsteknik. Victoria som sitter här nere från Famna var med. SKL, e-hälsomyndigheten. Nu saknar jag någon. Jo, vårdföretagarna. Det var vi. Och det var jätteintressant att göra den utbildningen. För det var en av de första där vi var tvungna att fundera på. Men vad är e-hälsa? Vad är välfärdsteknik? Vi kommer komma tillbaka till det sen. För det är väldigt bra. När man ska göra utbildningar måste man grotta ner sig och förstå vad det är man ska utbilda om. För annars så kan man inte förklara det. Och när vi gjorde förstudien till den så såg vi också att det var ett väldigt stort behov av etiska frågor. Så sen följde vi upp den då med etik och integritet vid införande av välfärdsteknik. Det är den vi ska prata om idag. Det efterföljande forskningsarbetet vi har gjort efter det. Socialstyrelsen tog också fram en stöd till de som behöver jobba med, nu ska vi se vad kallar vi det för, systematiskt kvalitetsarbete. Alltså trygghetslarm har man tagit ut och för det använder alla kommuner. Så hur man kan jobba med det och med ledningssystem i den. Och det är någonting som är intressant för alla. Så gå gärna in och titta på de här. Vi jobbar också med juridiska frågor om välfärdsteknik. Där har vi tagit fram särskild sida om juridiska frågor och svar. Som ni hittar hos oss, som brukar komma fram. Och är det så att ni har några frågor så kan vi ha en frågelåda där också. Så skicka gärna in. Vi gör också uppföljning varje år. Och då är det den här e-hälsa och välfärdsteknik i kommunerna 2017. En redovisning av en uppföljning av utvecklingen inom e-hälsa och välfärdsteknik i kommunerna. Och så hur långt har alla kommuner nått? Är någon här som varit med och svarat på dem? Ingen som har svarat på dem. Ja, där, titta, titta, titta. Härligt. Det är jätteviktigt att era kommuner hjälper till och svarar i det här för att vi kan se läget och vad politiken ska sätta in. Till exempel en sak där man ser att de flesta kommuner använder luftburen uppkoppling istället för bredband. Medan regeringen och alla vill satsa på fiber överallt. Men kommunen använder luftburet istället. Och hur kopplar man ihop det? Det är en sån intressant som vi hittat. Vi gör också kommande digitala utbildningar. Vi har fått ett regeringsuppdrag som handlar om digital verksamhetsutveckling i vården. Den är egentligen till för första linjens chefer. Men när vi började göra våra förstudier där så såg vi att första linjens chefer kan ju inte göra någonting om inte politiken eller ledarna, beslutsfattarna har gjort någonting. Så den vänder vi oss till alla. Och där ska vi faktiskt upp till Storuman. Är det någon här från glesbygdsmedicin här, va? Ja men titta, härligt. Där vi ska upp här i mitten av månaden, hoppas jag blir det. Och göra ett reportage, det kommer vara ett fall där. Där vi tittar på olika delar också. Den kommer 15 januari. Och 15 januari kommer också en utbildning, eller ett informationutbildning om de juridiska förutsättningarna som finns idag när det gäller dokumentation. Det där är ett jättestort bekymmer för många. Vad får man göra, vad får man inte göra? Och där varje kommun och varje landsting nästan har varsin tolkning. Så det kommer vi försöka få ihop till ett gemensamt material. Sen kommer också ett stöd för de som jobbar med beslutsoförmögna. Hur får man fram ett ja eller nej? Där min kollega har tagit fram metoder och sett på hur gör man för att få fram ett ja eller nej. För i Sverige så vill vi ha ett ja eller nej. Vi vill inte ha ett ja. Hur tolkar man det? Så det gör vi. Då så, är det någonting ni undrar över vad vi gör? Myndigheterna? Ska jag säga någonting vad vi gör gemensamt? Ja, gör det. Vi finns med, när man jobbar med strategier och framåt, tänkandet framåt när det gäller välfärdsteknik. Då sitter vi med i lite liknande eller samma råd och diskussionsgrupper och strategigrupper. Vi samordnar oss i regionala konferenser som nu finns på vår webbplats som man kan anmäla sig till. Där deltar båda myndigheterna. Precis som Eva-Maria nämnde så har vi gjort webbutbildningar tillsammans. Och i webbutbildningar som jag producerar just nu, det är bland annat en webbutbildning till arbetsterapeuter om arbetsterapi och välfärdsteknik. Och en som vi kallar
har något arbete som har delaktighet och digital teknik, tror jag. Och då tar vi också hjälp av Socialstyrelsen och medarbetare där för att få input från era kunskapsområden. Vi möts i diskussionsgrupper och analysgrupper också på olika sätt. Myndigheterna samarbetar. Gärna. Jag tror det kommer en liten mikrofon till dig så att alla hör. Vi tänker på dem som har lite nedsatt hörsel också. Man lär sig jättemycket när man jobbar med myndigheter för delaktighet. Vi har fått lära oss att göra tillgängliga PDF:er till exempel. Det är inte så lätt. Jag var inte med rundgång med mina egna hörapparater. Jag tänkte på det. Jag välkomnar det här initiativet att bli ett nationellt grepp om webbutbildningar. Jag tolkar det som så. Hur tänker du med att du vill ha en plattform, ett LMS? Ja, en nationell plattform för webbutbildningar. Man kan ju säga att kunskapsguiden har ingångar. Där finns det en flik, kallas de för, där de har samlat. Och där kommer det från de olika aktörerna. Ja, men det jag kan uppleva det är att det är fragmentiserat. Det jag saknar är till exempel introduktionsutbildningar. Alltså större, vi står inför det faktum att vi ska ju anställa ganska många nya medarbetare. Och till en introduktionsutbildning som är relativt lätt hanterligt är ganska svårt. Och introduktion till vad? Ja, till yrket som undersköterska eller som vårdbiträde. Ja. Frågan är ifall nu kanske jag låter lite väl byråkratiskt, men frågan är ifall det ligger på oss eller på utbildningsdepartementet. Det där är lite svårt ibland, och vi vill gärna in till exempel att man pratar i hälsa mer på utbildningar och sånt, om fackspråk och sånt. Men det är en väldigt bra fråga. Ja, en kommentar till det. Det finns alltså ett nationellt e-lärandenätverk via SKL som håller på att skapa ett e-lärandebibliotek. Där alla utbildningsanordnare, och då är det ju framförallt landsting som har bidragit i det här än så länge, kan alltså checka in sin kurs. Och låta andra ta del av den här kursen. Så googla gärna e-lärandebibliotek SKL. Och det finns även på SKLs Play-kanal en genomgång av hur det här fungerar. Men det finns väl idag ännu ingen så här, liksom, nationell samordning ordentligt. Men det finns mycket tankar kring de här sakerna i alla fall. Bra fråga. Jag kan säga också att de här två nya utbildningarna, de kommer vara publicerade med API:er så att man kan få in det i sitt system. Så de blir uppdaterade. När uppdaterar vi, så uppdaterar ni om ni har det i era system. Är det någon som inte vet vad API är? Det kanske är taskigt att säga. Det är alltså datorer pratar med datorer. Om jag har gjort en uppdatering, till exempel nationella riktlinjer tar vi fram den. Och så ändrar vi någonting. Och så har du det i ditt system. Så ändras det i ditt system automatiskt. Du behöver inte hålla koll på releaser och sådär. Så gör vi. Så vi försöker göra lite innovation i vårt arbete också. Och de här nya utbildningarna kommer inte ligga på vår utbildningsplattform, utan de kommer ligga öppna, sökbara, delbara. Så man kan titta och gå delar av dem, korta mikrolärande och sådär. Så vi jobbar lite innovativt, försöker vi i alla fall. Men försöker. Det stöter också på hinder inne i myndigheterna och praktiska saker med teknik. Ska vi köra grundstenarna då? Så Sören sa här förut, så är det här. E-hälsa, vad är det? Nu tryckte jag på något fel. Så. När vi tog fram den här utbildningen om e-hälsa och välfärdsteknik så började vi fundera på det här. Vad är e-hälsa? Är det ett begrepp? Är det en term? Är det ett ord? Vad är det för något? Så vi bara terminologicentrum. Det är ett centrum som tittar på alla ord typ som finns i Sverige som man behöver definiera. Så de gjorde en utredning och tittade vad kallar man e-hälsa för i världen, i Europa, i Norden, i Sverige. Vad finns det för olika definitioner? Och sen så bearbetade våra terminologer det. Och så gick vi vidare till vår styrgrupp där alltså de här fem stycken nationella organisationerna fanns med. Och då kom vi fram till det här. Vi utgick alltså från WHO:s definition av vad hälsa är. Och sen la vi till då. Att e-hälsa är använda digitala verktyg och utbytbar information digitalt för att uppnå och bibehålla hälsa. Och titta då på WHO:s definition att det är också socialt välbefinnande som ingår i hälsa.
Det där glömmer man ofta, och är det socialtjänsten så känner man sig inte alltid hemma med att hälsa gäller socialtjänsten, men det gör det. Och sen så tänkte vi då, vad är välfärdsteknik då? Och välfärdsteknologi pratade vi jättemycket om på den tiden. Och då gjorde vi en termutredning. En termutredning, den tog ungefär 1,5 år för att definiera det här. Förstår det, är alltså många som ska tycka till om man ska vända och vrida och varför inte. Och vilka andra ord har vi använt förut och sådär. Och det var ute på remiss och sådär. Men vi kom fram till det. Och det kan hända att vi måste uppdatera den också om ett tag. Men det här är välfärdsteknologi. Jag läser inte högt. Jag tror ni ser allihopa, va? Sen, vi säger fel emellanåt, du och jag också. Välfärdsteknik är alltså, det är tekniken. Välfärdsteknologi, det är kunskapen om välfärdsteknik. Svårt att hålla reda på, men det är de skillnaderna som är. Men vi publicerade den här, vad var det, 2015. Vi säger fortfarande fel, även om vi var med och tog fram det. Ja, han börjar genast gå utbildningen. Tack. Det var bra. Och sen kan man då säga, vad är hälsa med? Man pratar mycket om digitalisering och sådär, och det är det som är, det är lite i ropet just nu. Men e-hälsa är lite mer än digitalisering. För att det är, förut var det en IT-fråga. Nu pratar man mer om att det är digitalisering, men det är fortfarande IT. Men man går mer till att det handlar om digital verksamhetsutveckling och kvalitetsarbete. Det tänker man inte alltid på. Men det är det det handlar om. Det är därför vi digitaliserar, för att kunna få bättre kvalitet. Men det är också nya sätt att tänka, nya sätt att arbeta, att samverka och dokumentera. Det där ska vi inte glömma. Det är nya sätt att dokumentera också. Så tänk på det när man gör någon rolig tjänst. Det gäller också att dokumentera så att man kan utbyta informationen digitalt. Man kan också säga så här, att digitalisering och gamla arbetssätt, det är inte e-hälsa. Man måste ändra på sina arbetssätt, man måste ändra på organisationerna för att kunna nå fram till e-hälsa. För det funkar inte att ta bara gammalt journal eller dokumentation och göra det PDF. Man måste börja tänka nytt och utveckla. Det är det som är verksamhetsutvecklingen. Det var den vi skulle komma där. Vi hoppar lite grann med bilderna. Och definitionen kan vi ju säga också, det var ju ett samarbete mellan olika myndigheter. Ja, det var ju när vi gjorde utbildningen, alla fem. Mm. Så det står vi bakom allihopa och står på allas hemsidor. Så det är väldigt skönt att ha en gemensam definition. Men det blir lite annorlunda mot den Sören, för ni har lite mer... Dennis, förlåt. Du heter ju Sören, ja. Ni pratar mer om tekniken så att säga. Vi pratar om arbetssätten och hela grejen. Dokumentationen mycket. Och varför jobbar vi med etik då? Jo, när vi gjorde den här förstudien så var det just etik och juridik som de tyckte var extra svåra. Som vi inte riktigt kunde få med. Ibland, man har ju deadlines även på myndigheter. Vi fick inte riktigt med det, därför gjorde vi den här efteråt. Och det var intressant, för det finns ju inga riktiga svar så där som vi gillar med terminologi. Puff, det här är det. Etiken är lite annorlunda. Det är en diskussion. Och de här frågorna, det var det som vi fick fram när vi pratade med kommunerna i förstudien. Och vad är etik då? Ja. Det är helt enkelt en studie av moraliska fenomen och föreställningar. Det handlar om värderingar och normer. Och redan här hör ni att det kan allihopa vi som är här, vi kanske har olika värderingar och normer. Därför är det så viktigt att man pratar om det på arbetsplatsen. Vilka värderingar och normer har vi? Och sen handlar det också om reflektion över olika dilemman. Och vad är en god handling? Vad är en god människa? Det kanske är något sån där ur som vi började prata om redan på stenåldern. Jag vet ju inte, men vi hoppas det i alla fall. Vilka normer är rimliga och väl underbyggda i våran verksamhet då? Och sen så ska man då kunna pröva och klargöra olika handlingsalternativ för eller emot. Och varför pratar vi om etik då? Jo, men vi ville belysa frågor utifrån den enskildes upplevelser och
situation? Det är det man behöver fundera på i det här sammanhanget. Vad handlar det om? Och när vi skulle börja göra den här sökningen och vilka artiklar och vilken forskning vi skulle titta på, så hittade vi en kanadensisk kvinna som heter Nussbaum. Och hon har 10 stycken basala funktionella förmågor som människan behöver ha för att kunna leva ett värdigt gott liv. Och det handlar om att en utomstående person kan inte tala om för oss vad vi bör vara och vad vi bör göra när det enda svaret måste komma ifrån oss själva. Det låter väl ganska rimligt, men ibland är det svårt som handläggare att tänka på det, att vad är rimligt för den här personen. Och sen menar hon också att om livet saknar en av de här 10 basala funktionella förmågorna, det kvittar vilken av dem, så är det inte ett värdigt liv. Det är ganska intressant. Jag ska gå igenom dem lite snabbt. Den första handlar om möjligheten att leva ett komplett mänskligt liv så länge som möjligt utan att dö i förtid eller innan livet är så nedsatt att det inte är värt att leva. Det där hickar vi till lite grann på. Jag tyckte det var lite väl hårt, men det kanske är någonting att tänka på. Jag ska säga också att vi har skrivit ut några stycken här. Vi kan också skicka ut dem. Sen tvåan, möjlighet till god hälsa, att få adekvat näring, att ha skydd över huvudet, logi, att ha möjlighet sexuell tillfredsställe och ha möjlighet att röra sig från plats till plats. Det var det som du pratade om förut, mänskliga rättigheter. Och sen trean, att ha möjlighet att undvika onödigt lidande och smärta och att ha angenäma upplevelser. Det är väl ganska självklart, tycker man, men just det här med lidande, det finns. Men att ha onödigt lidande, det ska man undvika och få kunna ha angenäma upplevelser. Jag tror, är det någon som ställer upp på den? Jag har lite nickningar, härligt. Fyran, att ha möjlighet att använda de 5 sinnena, kunna föreställa sig, tänka och resonera. Och de 5 sinnena, nu ska vi se om jag kommer ihåg dem. Att se, höra, lukta, känna och smaka. Ibland kan man ha nedsatta förmågor, men man kan göra så gott man kan i alla fall på dem. Och det är också viktigt att få kunna göra de här. Och sen har vi också då 5:an. Att ha möjlighet att fästa sig vid saker och personer utanför oss själva. Att kunna älska dem som älskar oss och tar hand om oss. Att kunna sörja vid deras frånvaro. I stort sett att kunna älska, sörja, längta och känna tacksamhet. I Sverige är vi lite svåra med det här med att känna tacksamhet. Om någon säger tack, tack, tack. Äsch, det var så lite, så det ska du inte tacka för. Men det där är faktiskt en viktig basal förmåga. Det kan man fundera på, även från oss som kanske inte har vård eller omsorg, utan i vanliga livet. Sen också den här, att kunna forma en uppfattning om det goda och kunna engagera sig i en kritisk reflektion kring planeringen av sitt eget liv. Det där är jätteviktigt inom vård och omsorg. Att individen får vara med och fundera på hur de vill ha det. Och sen är det min favorit här, att ha möjlighet att leva för och med andra. Att kunna känna igen och visa omtanke för andra människor. Att engagera sig i olika former av familjära och sociala interaktioner. Det där kan man glömma bort ibland, men det är viktigt. Att ha möjlighet att leva med oro och empati för djur, växter och naturen. Också en av de basala. Och här kommer din favorit, Elisabeth. Att kunna skratta, leka och delta i rekreationsaktiviteter. Och så den sista 10:an då. Att kunna leva sitt eget liv och ingen annans. Att kunna leva sitt eget liv i alldeles egna valda omgivningar och kontext. Är det här någonting som ni har stött på någon av dem är? Tycker ni att det här låter då? Någon reflektion? Vi ser bara ut som att ha lite palkoma, eller hur är det? Ja. Det ser bra. Vilken är favoriten då? Elisabeth och jag har varsin. Vi tycker väl att alla är bra, men ja, det får vi säga också. Ja.
Nummer 10. Ja. Något mer? Vi är ju lite olika. Det är bra om man tycker olika. Nej, men fundera på den här. Det ligger några stycken uttryckta där. Vi har också... för professionen så kanske man ska ha också tänka på det här med en kod för socialarbetare. Det kom ut 2015 som Erik Lemberger var med och tog fram. Etik i socialt arbete. Och där har professionen då hur de ska förhålla sig. 4 etiska grundfrågor. Hur bör människans och livets värde uppfattas? Vad gör en handling och en regel rätt? Vad är ett gott liv och ett gott samhälle? Vilken slags person bör jag vara och vilket ansvar har jag i min professionella roll? Har vi några socionomer här? Ja, den här kan ni, va? Har ni arbetat med den? Den kommer från SSR, vet jag, har gett ut den. Annars kan ni beställa in den, hela den socialetiska koderna. Det kan jag rekommendera. Den finns också med här i det här lilla pappret som vi har tagit ut. Och sen har vi då webbutbildningen av etik och integritet vid införande av välfärdsteknik. Och finns den på kunskapsguiden som jag nämnde förut, den här fliken, finns också i Socialstyrelsens lärplattform. Som man kan ta. Det är lite krångligt att komma in och man får tycka en massa gånger. Så den är inte delbar, inte sökbar och sådär, men den är jättebra. Faktiskt en av de bästa som vi har gjort, tycker vi, självklart. Så vi tänkte ta er lite på en tur i den här. Den tar ungefär 45 minuter om man tar hela. Men vi rekommenderar att man tar delar på ett APT eller så och diskuterar i de här små filmerna. De tar ungefär 4-6 minuter och sen så är det 2 frågor. Så att man tar och tar 20 minuter kanske på ett APT. Man kan ha det som en följd. Ska vi se om vi kan fixa den här tekniken. Där, va? Här, jag kör igång filmen sen. Sen ska vi gå på en liten runtur. Så kan ni få lyssna på. När man för in välfärdsteknik så är det några grundläggande etiska värden som man måste fundera över. Och det rör sådana saker som självbestämmande, alltså autonomi. Det rör sådana saker som integritet, som inte är riktigt samma sak som självbestämmande. Det rör vilken nytta man har och vilka risker man tar. Här handlar det också om värden som har med mänsklig närhet att göra och kanske bristen på mänsklig närhet. Det finns. Nu har vi en från Luleå här. Ni får gå in och kolla lite grann. Jag tänkte att jag skulle visa er hur den ser ut. Det där var alltså Kjell Asplund, vår gamla generaldirektör. Han är ordförande för SMER, Statens medicinsk-etiska råd. Där finns också jättemycket bra grejer ni kan titta på. Men så här ser den ut alltså. Här har vi då aktuella termer. Här handlar vi filmerna om etik, integritet och välfärdsteknik. Självständighet, värdighet och integritet. Ni ser, det här är de olika kapitlen. Och sen har vi också gjort då reportage. Då var vi i Östersund och tittade på hur de jobbade och gjorde ett reportage där. Och där var en arbetsterapeut, det var en anhörig och så var det en politiker som pratade. Sen var vi i Nacka, där pratade de mycket om IT-säkerhet och hur IT-avdelningen jobbar. Jag ska visa er hur det ser ut där. Då är det alltså en film här. Ser ni att det är Nacka? Och sen så då tar den 4:22 och sen så är det då 2 reflektioner. Så här. Och sen är det från Östersund och så 2 reflektioner. Så då kan man alltså ta en i taget på sin. Och sen så kan man göra, ni ser här. Behov av mänsklig, den här är ganska känslig ibland. Man tänker efter väldigt snabbt. Här är Anhörigas Riksförbund med. Vi har fackförbunden med, vi har olika som tycker. Och sen så är reflektioner då, som man gärna pratar om i sin grupp eller själv. Några frågor om det? Nej? Såklart. Nu ska vi se, PowerPoint. Jag har en fråga. Ja. Finns det på flera språk? Nej, svenska. Vi är myndighet, vi måste ha svenska. Bara svenska. Nej, när det riktar sig till beslutsfattare och folk inom omsorgen och vården så är det svenska.
Men är det brukare och patienter, då gör vi väldigt mycket saker på flera språk. Jag hade en fråga här för de som är med på distans, att är språket enda svenska i den här webbutbildningen? Och svaret var ja på det. Ser du att det är ett behov av andra språk? Mm. Det kan det vara, ja. För brukarna då, tänker du, eller? Eller personal. Personalen, ja. Allting är textat, kan jag säga i alla fall. Och de kan man kan också gå den på padda eller telefonen. Elisabeth, ska du prata om forskningen då, som vi gick igenom? Ja, till den här webbutbildningen så har vi gjort ett tillägg eller ett komplement. Vi har gjort en forskningssammanställning. Vi fick hjälp att söka i databaser som hade och vi hittade då en mängd olika artiklar, forskningsartiklar, svenska och internationella, som berörde etik och välfärdsteknik. De här tjocka bunten med artiklarna läste vi i gruppen bara abstracten på, och så valde vi ut dem som vi tyckte passade vårt fokus och ämne. Sen var det Eva-Maria, jag och din kollega Sara Lundgren som tillsammans tog oss an de här 20 artiklarna som det resulterade i. Vi läste alla igenom de här artiklarna, strök under och tog ut det viktigaste som vi såg i dem. Vi hade en metodhandledare, och det var samma professor Erik Blenberger som var med. Och vi har då gjort en sammanställning, en skrift som ligger som en PDF-fil i den här webbutbildningen, så den kan man ta sen. Och det är en tillgänglig PDF-fil, kan vi också säga, som MFD har gjort. Och nästa bild. Du får trycka där. Jaha, tack. Vi tittade på, vi hade ögonen, de glasögon vi hade när vi läste forskningsartiklarna. Det var möjligheter och risker med välfärdsteknik utifrån följande perspektiv. Utifrån brukaren eller slutanvändarens, klientens perspektiv. Brukarens anhörigas perspektiv. Och profession och verksamhets, deras perspektiv. Så vi letade efter möjligheter och risker. Och har utifrån allt, vi gjorde verkligen klippa klistra på riktigt. Vi skrev ut alla våra anteckningar och från direkt citat ifrån forskningsartiklarna. Vi klippte sönder dem, la dem i högar och la då i de här tre högarna. Och i de här tre högarna hittade vi också olika teman som vi la ihop dem. Och det är det som finns i den här skriftliga sammanställningen. Och när det gäller etik och de här möjligheterna och riskerna som vi har tittat på, så är det ju ofta att man sätter dem i en vågskål eller väger dem mot varandra. Och här såg vi ju ganska snart och tydligt att de positiva effekterna, möjligheterna, vägde ju över. Och jag tror att vi kommer tillbaka till det alldeles mot slutet, vad man kan göra, för man kan ju ta bort mycket av de här riskerna, de negativa aspekterna kan man ju mycket eliminera och ta bort med hjälp av information och utbildning, men vi kommer till det. Och bara observera, naturligtvis, man gör ju analyserna utifrån varje enskild individ. Det var något mer där, Eva-Maria. Ska vi gå vidare? Ja, vi kanske går vidare. Att vi... Till brukarna. Och då tänker vi... Oj, vänta. Sådär, jag stängde av den. Vi tänkte, ser ni börjar bli lite trötta nu? Ställ er upp. Och så pratar ni två och två. Vad ni ser för problem och möjligheter. Vad gäller brukarnas perspektiv. Ha? Ni var lite stela, va? Prata i 2 minuter. Vad ni ser för... För brukarnas perspektiv på det här med etik. Jag är nog så till sinnet. Nu ska jag dra på här lite. 20 minuter. Det är roligt att ta frågan.
Ja, jättebra. Jättebra. Nej, nej. Så där, jag tror att 2 minuter har gått. Hallå, hallå. Får ni sätta er ner? Härligt. Vilken engagemang ni fick. Tar du nästa bild? Nej, det är bra. Ja, då kan jag berätta lite vad vi såg i de här forskningsartiklarna. Perspektivet, slutanvändaren, brukaren. Ja, naturligtvis stort var ju att välfärdsteknik bidrog med att man kunde få ökad säkerhet och känsla av trygghet. Självständighet, frihet och ökad livskvalitet. Men sen fanns det också i de här forskningsartiklarna som vi läste en del oro, obehagskänslor. Kunde man lita på tekniken? Fungerar den? Eller hur fungerade tekniken? Delaktighet och mera sociala kontakter återfanns i litteraturen. Men också en risk som man trodde eller tänkte sig att det skulle ge färre sociala kontakter och mänskliga kontakter. Ökat välbefinnande var bra. Och så fanns det olika aspekter av integritet med. Det här med rätt till självbestämmande, rätt till en kroppslig och privat sfär, rätt till informationssäkerhet. Och där fanns det en del oro. Hade man koll på det här när man fick tekniken? De som sköter tekniken och beställer det här åt mig, har de koll på informationssäkerheten? En del oro fanns. Men även känslan av att nej, men det finns ju ändå Big Brother och big data, så vad gör det om även det här finns en del spårat till mig? Så att man tänkte att man brydde sig inte så mycket. Man såg att personal kunde ingripa snabbt med hjälp av teknik. Det kunde förebygga fall. Man kunde också hitta nya platser om man till exempel hade någon GPS eller något larm. Man kunde ta sig till nya platser där jag trivdes, där jag kunde sitta eller där jag kunde träffa människor som jag ville vara med. Man kunde ta säkrare beslut, välgrundade och säkrare beslut med hjälp av digital teknik. Bättre personcentrering tyckte man var också en positiv effekt och en möjlighet med teknik. Sen fanns det lite här risker, stigmatisering. Såg man om jag hade någon typ av välfärdsteknik, kunde man se på mig då att jag hade en funktionsnedsättning? Den typen av oro återfanns en del i artiklarna. Unheimlichkeit, det tyska ordet. Sjukhuslikt. Försvann lite av den här hemkänslan, hemtrevliga, om tekniken flyttade in i mitt hem. Och man ställde sig lite tveksam ibland till det. Men mycket av det vi såg var ju också innan man faktiskt hade fått prova. Så vissa av den här saken är innan man har fått prova så fanns de här känslorna eller oron. Mm. Då går vi vidare till... Jag tänkte jag skulle bara en liten grej som jag tyckte var ganska intressant. Att det här som du pratade om, big data. Många av de som hade de äldre var ändå medvetna om att det samlades in en massa data. Men de såg att det var värt det priset för att få ett bättre liv och kunna få större frihet med det här. För de såg att det samlas in väldigt mycket data idag redan. Mm.
Mm. Och det tyckte jag var ganska intressant. Och det är också en ny trend om man tittar att de som är unga, de delar gärna med sig om data om de får någonting tillbaka. Alla trycker kanske inte på de här att jag delar min data i era telefoner. Det är också någonting som är större och större trend, att man kan sälja sin data i framtiden och redan nu. Så får jag bättre service. Så är det. Ska vi ta anhöriga? Ska vi ta ytterligare 2 minuter? Mm. Och ni får ställa er upp och titta och fundera på ur anhörigas perspektiv. Vad finns det för möjligheter och risker, tror ni? Ja, så där. Tillbaks till att sitta. 2 minuter har gått. Varsågoda och sitt ner. Eller man kan ju fortsätta att stå, men var kanske vara lite tyst. Ja. Hallå, hallå! Tack. Ja, får vi se om det ni sa stämmer överens med det vi hittade i forskningsartiklarna. Positiva effekter, möjligheter var, det gav säkerhet och känsla av trygghet. Det gav en avlastning. Man kunde med hjälp av välfärdsteknik få behålla sina roller i familjen eller släkten eller med sina vänner. Men också här fanns det en upplevelse av oro. Kunde man tekniken? Hade man fått tillräcklig information? Vad hände med om det var strömavbrott? Har vi råd? Eller är det vi som betalar? Också en känsla, var det någon som skrev om det här med, ja, men då kanske inte jag längre blir delaktig här och nu med den här individen eller min närstående. Ansvaret kanske läggs över någon annanstans. Men man behöver inte vara så bevakande, och det var lugnande effekter liksom att kunna vara anhörig. Och det personen, man vet om den faller eller inte hittar tillbaka hem till exempel. Spåra och följa med GPS var bra. Och kunde vara säkrare också och lugnare med medicinering. Man visste att det var bättre med hjälp av teknik. Mm. Det var det. Ja. Och professionen och verksamheten. Vi tar 2 minuter till och så tittar ni på eller diskuterar möjligheter och risker utifrån profession och verksamhet. Vad tror ni och vad har ni hört och vad känner ni själva? Ni får sitta ner om ni vill. Ja. Vi tvingar ingen här. Det är inte etiskt att tvinga någon, va? Ni får stå om ni vill. Ja. 2 minuter till.
Ja, då var den, de 2 minuterna, de går fort när man har roligt, eller hur? Ja, då tar vi... Papp. Hur tycker ni var att prata så här? Det är bra. Kommer det fram mycket saker? Det verkar som ni tycker mycket och tänkt mycket och varit med om mycket. Det här, det är roligt att höra. Jättekul. Men nu ska vi prata om professionen. Mm, jag satte fram. Ja, bra. Så här såg vi ifrån artiklarna när det gäller profession och verksamhet. Mindre stress och mer nöjda var man på arbetsplatserna och i verksamheten. Man tänkte också att det kan attrahera nya medarbetare som kanske tidigare inte var intresserade av de här jobben. Obehag och oro fanns även i den här gruppen. Och då var det också, vad händer om någonting går fel, strömavbrott, falska larm tyckte man att det fanns. Lite samma oro som fanns i de 2 andra grupperna. Även oro över att bli övervakad fanns med. Medan vissa också här tyckte att men det sker ändå i samhället. Det finns kameror och man har spårar. Säkerhet i fråga om funktion. Ja, det var det här trygghet med att det kanske fungerade, tekniken fungerade lite si och så. Ibland hade man upplevt, eller i alla fall trodde att det var så. Effektivisera verksamheten kunde tekniken bidra med. Jämlik tillgång ställde man sig frågan till och var osäker på. Blev det jämlik tillgång till tekniken? Eller hur skulle man se till att det blev det? Ökade kostnaderna för individen var också en sån här farhåga eller oro som man kände. Men många var också övertygade om att vi kan då ge mer personcentrerad vård och omsorg. Och man såg att ja, men kostnaderna var ju höga initialt. Men efter ett tag så hade man en långsiktig effektivisering och kostnadseffektivisering av att använda välfärdsteknik. Mm. Våra reflektioner då? Jag stänger av den här så inte jag ska snörvla när ni, Elisabeth, pratar. Vi funderade lite på de här sakerna och hade analyser. Och sen så såg vi att egentligen ur ett etiskt perspektiv är det ingen skillnad ifall det är välfärdsteknik inblandad eller ifall det är en vanlig insats. Och hur många här gör en etisk analys när ni gör de vanliga insatserna som inte har med teknik att göra? 1, 2, 3, 4, ja, några stycken, härligt. Men det är inte allihopa, det borde ju göras idag för alla insatser egentligen när man gör det. Har gjort en grunddiskussion i alla fall på. Men när tekniken kommer in då går det igång den här etiska funderingarna. Är det här rätt och det är data som samlas in och så. Men det är ganska intressant. Också en sak som både i forskningen och när våra erfarenheter när vi har varit ute och träffat folk. Att åsikterna om vad som är det etiskt bästa eller de bästa insatserna kan skilja sig från anhöriga, närstående och den det gäller, individen. Det där kan vara viktigt. Vad är bäst för mamma eller vad är bäst för min son? Så det där kan vara ganska intressant att tänka på. Sen kan det också vara svårt att ställa sig utanför sig själv. Men det jobbet som man har när man jobbar med det här, det är utgå faktiskt från den personen det rör. Inte vad jag tycker är etiskt bäst. Eller vad jag tycker är rätt och riktigt. Utan det är den personen som ska få leva sitt egna liv. Så vi såg Nussbaums 10 stycken punkter här förut. Det där är svårt men det är mänskligt att ha det svårt att göra det. Men diskuterar man det så är det lättare i alla fall. Och sen också att man kan testa och vända på perspektivet. Det här med nattkameror har ju varit jättemycket diskussion de senaste åren. Är det rätt och riktigt? Och nu har vi Big Brother här och heter den där Orwells farmen och allt vad det är för något. Men om man tänker tvärsom, att vi hade en nattkamera idag och så ska jag få en ny insats så säger min biståndsanläggare
ja men Eva-Maria, nu måste du ge ut dina nycklar till din bostad. Det kommer människor 4 gånger in på natten ska titta på dig när du ligger där och sover. Och du vet inte vem som kommer. Och du vet inte ifall de är sena för att det är snöstorm eller ifall det är någon annan som behövt vård innan ett tag. Och sen så ska de gå in och så ska de skriva och kolla och släcker och tänder och allt vad det är för något. Och sen går de ut och din man, han han vaknar också och din hund kommer bli helt galen. För han skäller ju när det kommer in av främland eller människor mitt i natten. Vad skulle jag tänka då om jag var van vid att det bara är en kamera som slås på 3 gånger och jag ser när det lyser om jag vill veta och jag vet att någon kan komma och jag kan ropa på dem. Hur hade det känts om man vänder på perspektivet? Det där kan vara ganska bra ibland att tänka på. Jag hade nog hoppat högt i alla fall för jag hatar när folk tittar på mig när jag sover. Så det här, ja, man kan tänka så där lite grann. Men också att det som är viktigt när vi tittar på de här, det är det här om information, utbildning. För att man måste prata om det för att få bort oro och risker. Oro är inte bra. Det måste man ta på allvar. Och det såg vi egentligen i många artiklar som visade att får både personal, anhöriga och själva användaren ordentlig information och får träna att använda produkterna och tjänsterna så försvinner ju mycket av oron och osäkerheten. Så man får bort de här riskerna. Så då väger vågskålen över ännu mer åt möjligheter och positiva effekter av välfärdsteknik. Och det kan vi också tänka, det stod ju också i flera av artiklarna att det här med har man kognitiva svårigheter, och det vet vi ju från våra verksamheter själva också. Har man kognitiva svårigheter så behöver man ju extra tid kanske, olika sätt att lära in så man känner sig trygg med de tjänster och produkter man får. Och sen då så kan man också göra, det finns en konsekvensbedömning, det finns också det här pappret som vi har här. Det här är bra att fundera på era arbetsplatser då. Vilka etiska aspekter aktualiseras vid en bedömning? Vilka etiska aspekter aktualiseras i de nuvarande insatserna? Det var det jag pratade om här innan, man kan flippa perspektiven lite grann. Och vilka möjligheter kan skapas och vilka risker kan identifieras? Man behöver tänka på det här när man gör en konsekvensbedömning. Hur påverkar situationen för brukarna? Hur påverkas de för de närstående, anhöriga och för professionen? Och vad tycker de här grupperna själva om välfärdsteknik? Det är inte de som är ledare eller verksamhetsutvecklare, IT-personalen, sånt, utan det gäller att gå ut och prata med de här grupperna som det gäller. Och sen, vilka konsekvenser får det för verksamheten? Måste vi jobba på nya sätt? Det var det jag pratade om nu förut. Man måste fundera lite nytt, tänka på det. Hur kan vi underlätta det i vår dokumentation till exempel? Kan det göra sådana saker? Ja. Mm. Det var det vi hade att prata om idag. Det var en hel del. Tacka för att ni orkat den här timmen efter lunchen och lyssna på oss och deltagit.